videokamera och nu ska vi till Franska Alperna. Franska Alperna. Ja, vi har ju redan varit i Paris. Är det 2 eller 3? Det här är 3:e gången på under ett år. Jag tror vi hinner en 4:e gång. Ja, jag tror faktiskt också det. Så vi har redan sett Paris på sommaren, det var första gången. Och då var vi kär i det. Ja, verkligen. Och jag personligen har aldrig känt att jag känner att jag vill åka tillbaka till en plats. Jag vill oftast upptäcka nya platser. Men någonting med Paris är liksom att det är aldrig färdigupptäckt. Så vi var där i höstas också. Och nu vill vi se Paris på vintern. Ja. Så det här ska bli skitroligt. Vi ska inte babbla på för mycket utan ni ska få värdefull content. Följa med och se Paris. Idag ska vi egentligen bara landa, kolla och lära känna en tjej som vi ska bo hos ikväll. Vi couchsurfar. Vi kommer berätta för er hur man reser billigt på en budget. Den frågan som vi har fått mest av alla frågor är hur har ni råd att resa så mycket? Alltså det är nummer 1. Det vill vi lära ut folket, för det är fan inte dyrt att resa. Det är inte det. Eller jo, det är det. Men det behöver inte vara. Det behöver inte vara. Det behöver inte vara så dyrt som man tror. Det behöver Exakt. inte vara, för folk tror att det är mycket dyrare. Så stay tuned, så kommer mer info. Ja, då checkar vi in väskjäklarna. Ja, tunga jävla berg. Ja, bergstenarna. Klumpedunserna. Ja. Alltså så stel. Hej! Genom kontrollen. Klarade oss. Ja, de bara gick igenom alla våra väskor. Och slumpmässig kontroll på oss också. Jag tror inte det är så slumpmässigt. Nej, jag tror inte det är så slumpmässigt. Men vi ser inte så jävliga ut, alltså nej. Nej. Jag tycker fan inte det. Alltid sista sekunden. Nej. Vi hinner alltid, så Ja. vi kommer komma ombord. Jag lovar på mitt liv. Det var last call för en liten stund sedan, men allting går alltid ihop för oss. Så jag har ingen stress att vi kommer hinna. Det är ingen stress, vi går lugnt. Vi kan gå baklänges, vi kan moåka. Vi kan ta en nap och sen kan vi gå dit. Vi hinner ta nap till och med, tror jag. Ja. På 20 minuter. Ja. Vänlig kontakta gatesnummer C40. Va? Vad sa de? Vi får allting som vi ber om. Denisa bara, kan inte de ropa upp oss? Typ att vi är sena. Och nu de bara, Ida Hedberg, kontakta gate, blö. Vi hinner. När kommer mitt namn? Säger de vårat Ja, namn? de sa ditt nu. Jag hör inte mig själv. Eller hur? Prata högre. Prata högre för fan. Det börjar komma stress där i benen. Jag såg att de skuttade. Vi hann. Klart som satan att vi hann. Vi var inte försenade, vi var bara sist. Ja, precis. Då är vi framme i Paris. Vi har varit här så många gånger så vi reagerar över det att vi inte bara wow, men vi tycker det är wow. Ja, nu ropar de på oss att vi måste gå ut. Vi har precis stigit av vårt flygplan. Och Blivit utsparkade på vårt flygplan för att vi var för långsamma. Vi ville filma och de bara gå. Ja, verkligen. Vi vill gå hem. Man bara, vad proffsigt. Ja, ja. Det är enda stressen vi upplevt här i Paris. Annars finns det ingen stress. Nej, men de var så... nog svenskar. De var ju svenskar då. Ja, det är fan sant. Det är därför. Svenskarna har stressat upp för syskon. Vi är nu på väg till vår första sovplats för den här veckan i Frankrike. Och vi har inte löst alla sovplatser utan vi gör lite tur man hand. Exakt. Men så vi har löst första natten hos en tjej som heter Emma. Och Emma, om du kollar på det här sen så vi hoppas att vi kan sova fler nätter hos dig. Men ja, vi börjar här i alla fall. Och så vi ska sova hos, det är ingen som vi känner, aldrig träffat. Vi bara skrev och frågade om vi i en Parisgrupp och frågade om vi fick bo hos någon. Och hon sa ja. Vi är glada, väldigt tacksamma och glada. Det kostar typ 100 spänn och åka tåg in till Paris, vilket är nice. Jättebra. Vi reser på budget. Taxi kostar typ 800 spänn. Vill man vara än mer budget så kan man planka, men det är på eget bevåg. Ja, men verkligen, det kan vi ta en annan gång hur pass ofta man blir tagen och inte och vad man behöver göra. Ja. Vi ska visa er ett till Paris-tips som man måste göra och måste tänka
tänka på när man åker tåg. Det man behöver göra är att man aktiverar sina biljetter. Man får inte bara åka med en tågbiljett, utan man måste aktivera dem i de här. Annars blir de arga. Oj! Vi kom fram. Ja. Framme hos vår nya vän Emma. Ja men verkligen. Tack Emma för att vi fick komma hit och bo här. Och ja, lite kvällssnacks här tillsammans. Kexchoklad som Emma hade önskat. Och så lite rökelser. Lite bokstavligt. Ja, verkligen. De har blivit få. Ja. Bara tända lite oftare. Jag kör en liten rundtur. Så här har vi badrummet. Det är vardagsrum och här ska vi få sova. En grön soffa. Så jag blev ju jätteglad, kan ni ana och förstå. Så har vi här inne. Sovrummet, ett till sovrum. Men så härligt, lite chillhörna. Så snällt att öppna upp sitt hem. Nu sitter vi och myser lite just nu. Då är vi tillbaks och denna gång så är vi, kan ni gissa? Bara kolla på Idas klädnad här. En sån här. Okej, så vi är i franska Alperna. Och är här ungefär 3-4 dagar. 4 dagar. Ja, 4 dagar. Yes. Vad fan gjorde vi innan? Vi var i Paris. Vi körde 4 dagar i Paris och 4 dagar här i fjällen, eller i Alperna. Alperna, riktiga Alperna. Riktiga Alperna. Backarna är ungefär 2 mil långa. Ja. Så Ja, vi kommer åka så jävla många mil. Vi var ju som sagt i Paris som Ida sa. Och den här gången så tog vi det faktiskt lite lugnare. Vi hade inte så mycket inbokat. För vi har typ gjort de flesta turistgrejerna. Men det finns alltid något att upptäcka. Vi åt bland annat frukost på La Douai. Det är ett stort tips. Ät där, så jävla gott. La Douai vid Champs-Élysées. Alltså där, för där finns det sittplatser. Men vad gjorde vi mer i Paris? Vi körde en utmaning den här resan som var skitkul. Våra förra resor så har vi bott på Airbnbs för att det är ekonomiskt och vi gillar att resa på budget. Men den här gången så tänkte vi testa couchsurfing. Men hur kan vi göra det billigare? Hur kan vi göra det gratis? Hur kan vi göra det gratis? Så vi couchsurfade och vi tog det som en utmaning att inte fråga någon innan utan en. Vi försökte fråga. Men vi tänkte att den roliga utmaningen skulle vara att lösa allting den dagen det gäller. Så 4 dagar vi var där, så 4 utmaningar och vi fixade det. Vi fixade det faktiskt. 3 av dagarna, det var ju alltså en ny person varje natt. Ja. Och den 4:e dagen, det är också en hel story. Men där hittade vi ett ställe där vi kunde sova, precis. Vi tar det sen, det blir en väldigt bra story. Är det kriminellt att göra något sånt? Jag Man erkänner ju om det är intrång på olaga mark. Ja, kan vara. Okej, men vi säger inte att vi gjorde det, men ni får tolka frågan. Men det sjuka var verkligen att vi hade typ, alltså det är någonting med den här, vår energi eller law of attraction, vem som nu tror på det, men alltså vi vibrerar jävligt högt tillsammans. Ja, men det var så här random, det kan inte vara så här random. Alltså vi skulle möta vår kompis vid shoppingcentrumet sista natten och hoppades på att vi kanske kan få sova över hos henne. Men sen så svarade inte hon. Hon jobbade där till 7:08, så stod vi kvar där och bara, hur ska vi göra? Nej, vad hände då? Då bumpar ju vår nyblivna vän liksom från senaste Parisresan. Han bumpar in och så bara, what are you doing here? Alltså, fatta att han gick på den gatan där vi stod. Det är sjukt. Vi mötte en vän förra Parisresan. Vi var inne på ett köpcentrum och kollade alla så här superfina affärer och fönstershoppade endast. Men så gick vi in på Saint Laurent. I Saint Laurent. Och där jobbade en skittrevlig kille. Så vi stod där och bandade och pratade med honom i affärer typ en halvtimme. Charlie hette han. Och sen drog vi. Och sen nu 1-2 månader senare när vi är tillbaka här igen så bara sprang vi in i han på gatan. Och han bara, fan det är ni! Ja, det är tur att han inte förstår svenska. För det var typ den enda kanske vi inte hade skrivit till och frågat om sovplats. Ja. För han bara, varför har ni inte skrivit att ni är här? Så vi lovar Charlie. Nästa gång frågar vi. Ja. Folk är bara så jäkla öppna så vi frågade bara, vi har ingen sovplats ikväll, det är ingen press, vi kan hitta en. Vi kan ta ett nej, exakt. Ja. Men det är trevligt att få en säng. Lite värme och vatten. Vi fick en dusch. Ja, men alltså. Ja, och han sa bara, kom hem. Och sen när vi kom dit så hade han beställt hem Foodora, eller Uber Eats. Så han hade beställt mat till oss och det var insane. Så vi drack 3 flaskor vin och hade en jävla bra kväll. Ja, men verkligen. Alltså det var för övrigt jättegod mat. Vi kan lägga namnet på rätten i... Någonstans här. Ja, exakt. Så jävla gott. Nej, så att skitroligt. Det var 4 jävligt bra dagar i Paris. Vi kanske kan läsa någon summering av något slag. Men nu ska vi köra 4 dagar här i Alperna.
Och se om vi är redo. överlever. Men Ja, men verkligen. Eftersom den här videon ligger uppe så har vi obviously överlevt. Yes. Ja, exakt. Det är fan sant. Men vi berättar ju alltid saker i efterhand efter vi har gjort dem för att inte oroa folk. Ja, precis. När man typ klättrar i berg och grejer så Yes. skickar vi alla bilder efter när vi har klättrat ner så att folk vet att det går bra. Exakt. Nej men fan vad grymt. Vi ses i backen. Ja! Vi ses i backen! Fan, nu kör vi. Do that with the bucket. Someone just Då hittade vi liftarna som ska ta oss till skiduthyrningen och till backen. Har vi åkt färdigt och den här jäveln har åkt så jävla mycket. Jag har varit kall och jag hade dåliga benmuskler så jag gick in och gömde mig och käkade mat i värmen och den här jäveln åkte 5 gånger till. Det var jättehärligt. Alltså jag är ju van ändå att åka så att jag tror att det är kanske det och sen gymmet. Men du kommer in i det. Imorgon ska vi åka hela dagen. Så kommer du få träningsvärk. Jag kommer åka en backe, chilla en halvtimme och en backe, chilla en halvtimme. Det är okej. Så nu ska vi åka in och relaxa, spa, njuta på hotellet i värme och käka mat. Alltså, så härligt. Ja. Finally. Faktiskt, man blir lite kallt. All right, vi ses på spat. Ja! Men god morgon. God morgon på er. Jag stekte ett ägg och det ser ut så här. Nej, det blir så plastigt. Ja, vad hände? Hur hände? Säkert att den var där för länge. Det var för att jag var tvungen att gå ner och hämta en person. Vi har mött så många här. Nej, vi har mött jättemånga människor. Ja. Vi har varit ute på så här barer och i skidbacken och här på hotellet. Och vi har mött människor överallt. Och så en av dem vi mötte var ute och vandrade i natt. Har du inte sovit? Ja, och så var han bara ute och var kall och behövde någonstans att bo. Så nu har vi adopterat honom så att han får sova, äta och duscha. Och sen ska vi dra ut och åka skidor tillsammans. Yes. Så roligt. Det här är dag 2 då, här i backen. Vi kom i förrgår och han var ute och flänga på. Igår var vår första dag. Och vi åkte lite grann. Ida åkte lite mindre. Men vad tyckte du om själva åket? Det var väldigt kul. Det var lite läskigt för att vi åker ju verkligen i berg nu. Så det är inte de backarna man är van med hemma utan de är jävligt större. Men det var jättekul. Så idag ska jag våga åka lite mer och snabbare. Kanske baklänges. Ja, kanske. Har du åkt baklänges någon gång? Nej. Det är ganska lätt när man får in det. Det är klart det är lätt som en plättjävel. Ja, jag ser fram emot att se det sen. Nej, det kommer gå jättebra. Jag kan lära dig alla tricks. Jag ramlade en gång igår. Ja just det, men det var Ida ramlade inte i backen när hon åkte utan när hon stod upp. Still. Ja. Men det är okej, det känns okej. Ja, det var kul. Nej men och vi kan ju visa viewn här. Fy fan, ja. Här var ett vardagsrum. Eller kök. Vardagsrum, akta så inte kommer en naken man där. Där borta låg duschen och sovrummen. But don't come now. Vi kan visa utsikten. Show it. Show it. Snygga skidkläder. Oh ja, retro deluxe. Gud, oj min röst. Gud, solen kommer för fan fram. Det är sol! Yes, finally. Precis. Ja, nu har vi en naken man i vår bakgrund där. Och han vill inte vara influencer så att jag ska försöka att inte filma honom så mycket. Nej, han får stå bakom där. Ja. Jo, men vi bor på ett skitnice hotell. Det finns spa här så att vår tanke är att vi åker ut och åker så länge vi orkar. Det är lite mindre snö ute nu. Yes, sen kanske vi spar. Ja, vi ska försöka filma lite i backen åt er också. Det har slutat snö också. Och det är sol. Det här är perfekt skidväder. Fan, vi behöver dra. Ja, nu drar vi. Då är vi på väg upp i backen. Jajamän. Det här är vår nya vän Max. Hello, nice to meet you. Yay, nice. Jag mötte honom på baren häromdagen och plockade hem honom. Eller adopterade honom. Jajamän, sen hittade vi honom på morgonen idag. Han var ute och vandrade, hade partat tydligen i natt också.
Ja, stark individ. I just understand like 10% that you said, but Jag vet inte om de gör det här i Sverige, men franskar super när de åker skidor. Totally. Det är så många barer i de här backarna. photo or video? Video. When you start? It started. Ja, men så här ser det ut i Alperna. Och så här låter det i Alperna. Jajamän. Gud, då kör vi. Vi kommer att ta den röda backen, för vi vill inte dö idag. Och se om vi kan filma lite medan vi kör. Jag, Ida och Max här har varit på skål tar vi fan. Det har vi lärt honom. Vi lär alla det. Ja, nej men alltså vi har varit på andra sidan backen och så höll vi inte koll på tiden och sen så bara, oh shit, listen stänger om liksom 4 minuter, vi måste ner. Det var en fucking röd backe som kändes som en grön. Eller som en svart. Det här gör vi alltid. Ja! Det är alltid sist och det går alltid. Varför måste vi alltid dra det till gränsen? Ja. Living on the edge. Ja, verkligen. Men vi made it. Nu sitter vi här i vår lift. Vi hittade hem. Så vi är mycket glada. Nu ska vi spa. Och sen kanske ut då ikväll. En afterski. Yes. Bra jobbat allihopa. En high five tillsammans. yeah, cool. Då har vi kommit hem och vi har... Gud, vi kom hem för någon timme sedan. Vi har dumpat av Max. Det blev inget stoj ikväll utan vi kör att ladda batterierna för imorgon så att vi kan börja dagen tidigt. Jag står för den. Nej, jag stod för den igår. Så vi kör... Varannan. Ja, Det är bra. ja, man måste vila upp. Men vi, för att maxa innehållet lite i den här så är det inte slut än utan vi klipper ihop det här med morgondagens. Så om 3 sekunder så är vi där. Yay. Ja, vad bra. Första gången man liksom lägger sig i sängen och ska sova tidigt. Då går brandlarmet. Nu väntar vi på tåget. Nu har det gått 6 timmar alltså. Ja, Här. det gick ändå fort skulle jag säga. Ja. Vi hann halvt kolla på lite film eller leta upp lite. Skickat massa bilder, airdroppat, gjort lite små saker. Och jag har vilat en stund i Idas knä. Det var skönt. Ja, så nu ska vi snart hoppa på tåget här om 10 minuter och så är vi framme på Alex. 11 på kvällen. Ja. Det blir bra. Mm. Tjenare, nu sitter vi på tåget. Och äter lite provisorisk middag. Vi har bröd, rostbröd och sylt. Men inga Finaste bestick. middag. Så vi får doppa. Ja, det får man få göra. Och vi har ju 3 timmar tåg så vi kommer vara framme om 2 timmar. Nu har vi åkt en timme. Vad är klockan? Typ så här 9-10 på kvällen. Och vi har fortfarande inte bestämt vart vi ska sova. Men vi har löst det här senare än så. Ja, faktiskt, Så det har vi ju. klockan är fan ingenting. Så vi ordnar det ganska snart. Ja. Jag har en sovande Denisa i knät igen. Hur många gånger har det hänt den här resan? Kanske 3-4. 5 tror jag. 5. Och jag har fått någon fuffens i halsen. Det känns typ som halsfluss. Så vattnet tog slut. Jag drack upp 2 flaskor här. Så nu har vi gått över till likör. Och det hjälper faktiskt bättre. Så vi har lärt oss en ny drink. Att om man blandar likör och vitt vin så får man Kiev. Otroligt gott. Fy fan. Fy fan. Nu är vi på en metro. Våra bagage. Ska vi se, där är de. Vi klev av tåget, vi lotsade runt lite grann, vi hittade metro och nu är vi på väg till det stället där vi vill vara imorgon.
exakt. Vi börjar med att ta oss dit i alla fall. Ja, så vi är i samma krokar där vi ska vakna. Yes. Bara för att de kollar på oss. Det fick de. Så vi försöker kika på eventuella sovplatser här. Och vi har hittat några kandidater. Antingen där i hörnet. Eller kanske här inne i fotobåset. Eller där borta. Eller ska vi fråga han? Hallå från Burger King. Vi har ju då satt oss ner för lite käk. Vi har inte hittat något boende än. Men vi har ett på span. Så att vi tänker att vi ska slänga i oss det här att de stänger om en halvtimme. Vi ska... Ja men ett boende... Eller en restaurang, något slags, ja, där man kan åka upp liksom flera våningar. Och det är bra. Det är positivt, för det var vårt förra boende. Och vad tänkte jag säga, det stänger 08 står det på den här Google Maps. Oj. Ja, precis. Nej, så att vi får se vad som händer. Vi uppdaterar därifrån om vi lyckades helt enkelt. Eller vart vi nu hamnar. Någonting lyckas vi. Ja. Kvart över 4. Klockan är 4:15 på kvällen. Och vi har nu löst våran challenge. Vi har träffat på här Scotty. Yes, Say it's hi. me. Hi, I'm Scotty. Yeah. Okej, ja, så vi stod som två förvirrade kycklingar på gatan. Och Verkligen. Scotty kom fram till oss och bara... Vad här "Are you kan inte okay?" stå. Ja. Ja men verkligen så här Very kan inte kind. stå. Det är farligt. Ni borde gå hem liksom. Eller om det Nej, var det var någon den annan. andra. Ja, det var Det den var andra den som sa. Ja. Men han kom och kollade till oss och sen så bara, ja men häng med mig hem. Ska ni sova där och sen åka och shoppa på morgonen och åka tåget hem. Ja. Så att vi fick en sovplats hos en jäkla snäll människa. Ja, tack så mycket. Så ja, vi kikar in later. Jajamän. Så nu har vi kommit fram till apartmentet. Ja, han har hjälpt oss upp med bagage. Till 3:e våningen. 3:e våningen. Och alltså first impression, alltså så fin lägenhet. Wow. Crème de la crème. I have heard that. What is that? Sounds French. Eller it was French. The cream of the cream. It's like the most of the most. Tja. Oh my god, han lagade frukost till oss. Varför hamnar vi hos så bra host? Verkligen. Alla alltid oss. Ja, Ser vi hemlösa ut? jag tror det faktiskt. De tycker synd om oss. No. Äggröra, bacon, en hemlagad kaka som hans pappa har gjort. Som jag fick smaka en bit av. Te. Det här är helt jävla fucking shit. Det här blir jäkligt bra. Shit alltså. Det är så jäkla gott. Då står vi här med vår vän då. Vi ska säga hej då. Vi får se om vi hinner träffas på en liten kaffe senare. Just det. Ja. Ja. Yeah, I just tell them like we will see if we meet for a coffee later. But yeah. Så just nu ska vi bara in till stan, göra ett litet ärende. Och sen så, som vi sa, så är det strejk idag. Så att, ja. Men vi gör det bästa vi kan. Vi åker på kvällen, exakt. Så att det är nog lugnt. Ja. You want to say something? That was like really cool to spend some time with you, and you're really cute and nice and kind, so I hope Thank to see you you. later. Yeah, of course we see each other. Yes, we follow will see their you. adventure. That's gonna be like really cool. Vi är nu i den korsningen där vi mötte Charlie. Charlie. Vi var utan sovplats, så bara var vi på den här vägen, bompade in i honom och bara fick sova hos honom. Verkligen. Så världen bara här. Vi säger hej då till honom nu. Och nu ska vi ta bussen raka vägen till flygplatsen. Nu ska vi bara typ ta det lugnt innan vi behöver åka. Typ chilla med våra vänner här. Nu kan vi säga att vi har vänner här. Ja, goda vänner. Alltså så jäkla fantastiska personer. Faktiskt, de är helt underbara. Ja, vi har mött typ 3 personer och de har liksom dels öppnat sitt hem, tagit in oss liksom gratis. Så det är liksom 2 hobos. Ja.
De bara kom och de bara vi får middag, ni får frukost och de liksom, vi frågar inte efter maten och de bara här har ni mat när ni kommer hem. Jättesnällt. Så att de är liksom bara omhändertagande. Och vi är såklart tillbaka, typ, alltså presenter, vad vi nu har med oss. Idag gav vi typ såhär massa mat. Som macarons, mat. Ja, men verkligen. Såhär, oöppnade, jag vet inte vad, vi hade köpt massor i Alperna som vi inte hade använt. Så det släppade vi ner där. Ja. Och så ska vi skicka paket för att de här blir våra kompisar och de bor i andra länder. Så då skickar vi små paket med svenska souvenirer och godisar. Och... Ja, de måste testa allt. Ja. Yes. Vi hittade vårat ställe. Någon som drömmer om smaker här. Vilken låda ska jag ta? Alltså snälla. Då kör vi en liten avslutning på det här. Jag vet fan inte ens vad den här videon egentligen kommer innehålla. För att vi har filmat så mycket. Men vi kör, vad har varit det bästa på hela resan? Det bästa på hela resan, det har fan varit att jag har träffat så många nya människor, och så här, men jag har gjort galna saker igen. Gud, jag är för trött för att tänka nu, men alltså som vanligt, allt har varit liksom jättemysigt och bara fantastiskt, bara så här, njuta varje dag, se vart vi landar helt enkelt. Ja, jag tycker det roligaste är 100% att ha varje dag som det kommer, att inte ha något boende bokat, att bara köra en utmaning varenda dag och hitta ett boende och att vi lyckades göra det. Alla dagar förutom en, men då hittade vi en lägenhet eller en källare. Så vi lyckades där också. Så varmt. Exakt. Nej men verkligen. Fan vad nice. Skål för mig fan. Skål för mig fan.